Vad är det egentligen för människor som hänger på väggarna på Skokloster slott? Ja, vi fortsätter titta på de många paren med anknytning hit och idag har det blivit dags för Eleonora och Abraham. Skokloster slotts byggherrepar ärvdes av sin äldsta dotter Juliana och hon gör i sitt testamente Skokloster till fideikommiss. Det betyder att när hon dör 1701 så är det sonen Abraham Brahe som blir slottets allra första fideikommissarie. Att han skulle varit den som ärvt den stora egendomen hade egentligen aldrig varit meningen då han varit yngst av alla tre i syskonskaran. Men stora syster Eleonora, hon faller bort därför att mamma Juliana ville att arvingen skulle vara en man. Det var ju bara så det ack så viktiga familjenamnet bevarades i slottets ägarlängd. Och därför var det Abrahams storebror Per som blev den naturliga arvingen. Men ödet ville annorlunda. Den 17 december 1679 befinner sig de bägge bröderna Brahe. Storebror Per, han är vid den här tiden 15 och lillebror Abraham 10 år gammal. Och de är på väg från Uppsala till Stockholm när de kommer till Flottsund, den platsen där Fyrisån rinner ut i Mälaren. Någon bro som idag existerade inte på 1600-talet, utan det var med den färja som gett platsen sitt namn man färdades. Och olyckan vill att den kapsejsar halvvägs över. Det är mitt i smällkalla vintern när de bägge bröderna hamnar i Fyrisån tillsammans med alla sina tjänare. Abraham överlever mirakulöst medan Per drunknar i det iskalla mörka vattnet. Och hur det gick för resten av sällskapet, det förtäljer inte berättelsen. Men man kan tänka sig att Abraham Brahe då och då funderade över allt detta när han som vuxen gick genom Skoklosters slotts många salar.